Väntar fortfarande på sitt första mål. Skickas fram här nu av Karol Metz. Sebastian Larsson till Bahoui. Finns det några att sikta på i straffområdet? Goitom till exempel! Också att Falkenberg är otroligt starka. Ytterzonsfrispark har gjort några mål på den här typen av inlägg. Tobias Englund. Hamnar hos Kristoffer Karlsson. Som kommer till skott. Kast nu att vänta från Englund. Förlängs vidare och här är det Mathisen som skjuter! Veden skickar den långt här nu mot Söderström. Kan han komma förbi Metz? Han får med sig bollen också. Nilsson finns i mitten. Här är Gustav Nilsson! Ja, jättebra möjlighet här där Söderström löper sig fri. Ja, det är en tuff situation här åt andra hållet. Goitom mot Johansson. Och Goitom går omkull och det är straff för AIK. Fantastiskt agerat av Goitom här, stark som en... Och Brattberg räddar returen dock i mål! AIK leder med 1-0 här i den 23 minuten. Men bollen nu ska skickas in av Sebastian Larsson. Han går på mål här, Larsson! Och det där är oerhört nära, vilken fräck frispark. Får bollen också här. Kranli har följt med in i straffområdet, han kommer emot Goitom! Björkengren skickar in den här emot Nilsson till, Hauger kommer dit. Och här kan det bli farligt, Söderström med bollen i mål! Falkenberg kvitterar i den 50:e minuten av den första halvleken. Börjar med en bra vändning och den här bollen är ju farlig i och med att Haugård får gå rätt så långt ut för att boxa den. Ja, snopet för AIK som har gjort en bra halvlek. Men skönt givetvis för Falkenberg att gå in med 1-1 i halvtidsvila. Och en väldigt precis nick här ifrån Söderström. Siktorsson får bort den. Baks in ifrån Englund och här är det farligt framför målet. Bra löst av AIK här. Karl sätter den mot Goitom. Och ett jätteläge och återigen på inlägg. Här fyller Bahoui på. Se om han kan komma till skott. Abraham. Och så Karl med skottläget. Oh! Riktigt nära för AIK. Långsats här från Rashidi. Och Goitom kommer till avslut. En och Goitom med ytterligare en fin chans för honom. Försöker ta sig förbi Granli. Och Nilsson jobbar vidare. Det blir ingen straff där heller. Och Gustav Nilsson är vansinnig över det. Men nu är det väldigt mycket Falkenberg. Ja, den där får han med sig också. Oerhört nära framför mål och här är det farligt på nytt. Björkengren som försöker hitta fram i sin tur till Söderström. De petar den vidare nu till Gustav Nilsson. Söderström, Nilsson! Gustav Nilsson! Och vilken räddning från Haugård. Bägge lagen vill gå för det. Förlängs vidare. Adu får inte bort den så Lissofaj skjuter. Adu. Gott om AIK är nu i straffområdet. Oh, den sitter i ribban! Mot Abraham. Och där är det över. Det slutar 1-1. I detta som kallades krismöte och ångestmöte. Ta mig.